Go ahead, Tom. Behind the corner. Nu är en riktigt lång som jag vill prova nu veta. Är det bra? Ja. Ja, kom igen, kom igen. Det känns, det känns. Skit. Det var rätt för tätt. Ja, kom igen. Ja, ja. Kom igen. Det gick bra, det var bra. Åh, landa på tårna, så gör jävla ont. Ja. Kom igen. Kom igen. Ja, kom igen. Kom igen. Ja, gå på nu. Kom igen. Det är jävla kul. Jag såg dina fingrar. Du bara vibrerar där uppe. Det är jävla bra. Sån jävla ångest. Det var... Jag sitter inte. Jag såg dig bara, tog i mer. Kom längre ner. Fan, kom igen! Hela vägen, kom igen nu. Det kommer verkligen. Kom igen. Det var lugnt, du är hemma. Lita på foten, kom igen. Då ska jag över den, kom igen. Nej. Det är bra. Det är fint. Det är fint. Nej, det är ett jävla problem här. Ett en buss. Nästan så. Kom igen. Ligger här nu.